Problemen med magen hade plågat henne i många år. När Camilla Mittal började använda Peptide kände hon snabbt skillnad. Efter ungefär 2 veckor mådde jag mycket bättre, säger 37-åringen. Här beställer du Peptide gratis asterisk direkt i brevlådan. Läkarutredningar, mängder med tester och egna försök att få bukt med en krånglande mage. Norskan Camilla Mittal hade testat det mesta, innan hon av en slump såg en annons för tabletten Peptide, där den aktiva substansen Peptide utvinns från norsk lax, se faktaruta. Har man haft så pass mycket problem som jag är man beredd att testa saker, även om jag var lite skeptisk. Samtidigt hade jag faktiskt läst om att det pågick forskning kring magen och det här ämnet, så jag blev intresserad. Jag gillade också att det var norskproducerat, berättar Camilla. Jag blev jätteförvånad, utan några större förhoppningar köpte hon en Peptide och följde anvisningarna. Redan efter några dagar började det hända saker, den uppblåsta känslan och smärtorna började avta. Efter 2 veckor mådde hon helt bra i magen. När du har ont varje dag så tänker du på det hela tiden, när du inte har ont så glömmer man bort att problemen funnits. Jag blev jätteförvånad, gör som Camilla, testa Peptide gratis asterisk nu asterisk 30 dagars prova på paket för 0 kronor, endast 49 kronor i frakt gjorde många tester. Exakt varför Camilla haft problem med magen tidigare vet hon inte. Tester hos flera olika läkare har inte gett några svar och tidigare försök med att utesluta viss kost gav inte heller någon större effekt. Jag undvek mjölk och lök som jag reagerade starkt på, men det mildrade bara problemen en aning. Jag hade ändå ganska stora problem varje dag. Magen och tarmarna fungerar normalt. Camilla, som bor tillsammans med sin man och 2 barn i Lorenskog utanför Oslo, har nu ätit Peptide morgon och kväll i drygt ett halvår. Jag är så himla glad över att jag hittade det här. Förut vaknade jag nästan varje natt och behövde gå på toaletten på grund av magen. Nu behöver jag inte det längre eftersom magen och tarmarna fungerar normalt. Hon har tipsat sina närmaste vänner och mamma om tabletterna. Mamma hade också en krånglande mage. Det tog lite längre tid innan hon mådde bättre, men hon är jättenöjd nu. Asterisk 30 dagars prova på paket för 0 kronor, endast 49 kronor i frakt. Detta är Peptide. Peptide är ett unikt kosttillskott med rena och säkra ingredienser som testats grundligt och är baserat på forskning. Tillverkas endast från norsk lax av högsta kvalitet. De viktigaste ingredienserna i Peptide är laxpeptider och Bacillus coagulans. Peptiderna är kluvna fiskproteiner som utvunnits pyrolyserat från fiskprotein. Har positiva effekter för mage, tarm och matsmältning. Andra positiva effekter är viktreglering och muskelbyggande egenskaper.